På fredag drar fotbollsallsvenskan igång, men redan nu utan att ens ha varit match så har det blivit bråk mellan AIK och Djurgårds anhängare. I Solna och Stockholm samlades i helgen runt 200 personer för att bråka och slåss med varandra. Flera personer fördes till sjukhus och en är allvarligt skadad. Välkomna hit Lena Adelsohn Liljeroth, idrottsminister. Charlie Granfelt, du är vd i AIK fotboll. Mm. Och Magnus Örman, ordförande för Djurgårdens supporterklubb. Ja, vad säger ni? Hur reagerar ni? Alltså, det är jättetråkigt att det är unga grabbar ska springa ute på stan och komma till skada. Men ännu tråkigare är ju att rubrikerna fokuseras direkt på klubbarna och även oss supporterklubbar till viss mån. Nej, men jag kan också beklaga detta. Och det är ju en tendens som har blivit allt tydligare att man slåss ju inte alltid matchdagen utan på alla möjliga andra tider på ett, inte ens när allsvenskan är igång. Och det gör ju naturligtvis väldigt svårt för, både för polisen och alltid för klubbarna att lägga steget före. Mm. Man blir lite förbannad också för vi jobbar ganska hårt för att få någonting positivt utav svensk fotboll. Och det är så mycket vi har att jobba med. Och det är lustigt att, eller olustigt, är att parallellt med detta uppe i Råsunda restaurang samma kväll hade vi en fest, kick-off för våra publikvärdar och vi snackade om säsongen och man har haft utbildning tidigare på dagen och så vidare. Så vi lägger ner enormt mycket tid och resurser och så vidare. Och så precis utanför några timmar senare så smäller det på det här sättet. Mm. Så att, hur blev festen? Men festen märkte inte detta förrän tidningsrubrikerna dagen efteråt. Så att, men det visar bara liksom att det är väldigt svårt att kontrollera det här. Och vi förbereder oss så gott vi kan, men det är väldigt svårt att ta det, ställa sig i vägen för dem, för det går inte. Mm. Det här är ju nu inte första gången som det händer. Det är för bara två veckor sedan så var det en uppgörelse i Farsta på liknande sätt. Du var inne lite grann på det, Lena. Är det en ny trend som vi ser? Att man gör upp, det handlar inte om fotboll utan det handlar om kanske att bråka. Det handlar både om fotboll och att bråka och en ny trend. Det här har ju pågått under ett antal år. Det är ju ingen helt ny företeelse och inte i Sverige heller dessvärre. Men jag tror att det ökar. Ja, det finns ju en risk att det gör det naturligtvis. Därför att då blir det ju att då ska det ena så supportrarna hämnas om det har varit så att någon har blivit skadad, vilket ju blev i helgen. Så att det finns ju alltid en risk att våldet ökar därigenom. Mm. Hur kommer man till rätta med det här problemet då, Magnus? Det är väldigt svårt att hindra två stycken grupper som söker en konfrontation från att just nå fram till den konfrontationen om de verkligen vill slåss. Men vi järnkaminerna kan ju bara ta ett ansvar på de ställen där vi är verksamma, det vill säga fotbollsläktaren och i den mån det går de resor som vi arrangerar. Och där har vi satsat mycket på den sammanhållning vi länge haft inom Djurgårdsfamiljen, att man tar sitt individuella ansvar. Det tycker man har gjort på matcherna, för där händer det väldigt lite. Och utöver det så kan inte vi bedriva någon polisiär verksamhet när det inte ens är match. Så det var inte ens en curlingmatch mellan Djurgården och AIK den här kvällen. Det är bara en vanlig kväll som massa personer har samlats för att slåss. Och sen automatiskt så har man ju redan där gjort ett antagande att det handlar om fotbollsvåld. Men AIK och Djurgården har ju hockeylag också. Liksom. Så det, redan där har man ju antagit att det är fotbollsvåld det handlar om. Mm, men om de sen går på matchen och jag menar ni står där på läktare på samma läktare och ser vilka det är. Absolut, alltså det är svårt för oss att se vilka det är, för jag springer inte runt i de här grusgroparna i Farsta. Och nej, det förstår jag, men du är på matchen och vi på läktaren någonstans så står ju absolut de här personerna också. De har ju ändå ett fotbollsintresse någonstans. Absolut, de är ju självklart på matcherna. Mm. Det råder inget tvivel om. Alltså man ska inte slå sig från sig allt för mycket. Mm. Men klubbarna gör redan väldigt mycket. Vi har ju ett samhällsprojekt, Djurgårdsandan är ju ett som tar om hand om många av de här killarna som hamnar snett. Men det är väldigt svårt att sätta 30-åringar i knät och säga att de inte ska slåss. De har redan gjort sitt val lite grann. Mm. Men däremot så kan man inte göra någonting så länge vi kan inte göra någonting så länge de sköter sig på matcherna. Vad tycker du om det, Lena Olsson? Jag vet att man gör ett väldigt bra arbete. Ja, men kan man göra mer? Ja, det är klart kan man göra mer. Mm. Man kan också se över lagen. Mm. För att i mångt och mycket så är det ju en sekretesslagstiftning som hindrar klubbarna att agera mer aktivt än de skulle kunna göra och som de vill göra. Mm. Hur skulle man ändra lagen då, tycker du? Ja, nu ser man ju över. Vi hade ett möte, en så kallad hearing, för ungefär en och en halv månad sedan med ett 70-tal företrädare för supporterklubbarna, för fotbollen, för hockeyn, polis, åklagare och många andra.
Och där också fanns önskemål att man ska skärpa den här så kallade arenalagen. Och det nu är någonting som man ser över på justitiedepartementet. Mm. När kan det bli verklighet då, tror du? Förlåt mig? När kan det bli verklighet, tror du? Det kan jag inte svara på. Det beror ju på hur pass stora förändringar man behöver göra. Men arbetet är igång. Mm. Och sen är det viktigt att man också stödjer klubbarna i deras arbete. Mm. Vad säger du, Charlie? Vad kan du göra? Vad kan ni göra? Ja, jag tror alla kan göra mer, men mycket är redan gjort. Och jag tror att lite beviset ser vi just att det sker i lördags. Det är svårare att göra det här nu i förbindelse med matchdagar. Det är väldigt god polisiär insats utanför arenan, på väg till arenan. Inne på arenan, som du var inne på också. Det är, så att vi satsar så pass mycket på den här säkerheten, så att för de här grupperingarna som trots allt får en kick av detta, och det får man inte glömma bort, de söker sig ju till det händer ju inte bara oj hoppsan, utan det här är någonting man verkligen vill. Mm. Och då samlas man en lördagkväll när det inte ens är säsong, vare sig hockey eller fotboll, och kör. Och det är väl ett bevis på att då har vi lyckats någonstans, i alla fall runt och på arenan, att stävja detta. Så det känns ju bra. Sen är det väldigt bra att det äntligen är på högsta politiska nivå. För då känner vi också att då har vi en bra sparringpartner i arbetet, det fortsatta arbetet, att komma till bukt med det här ytterligare. Men vad skulle du vilja ha mer från politiskt håll? Lagändring pratar Lena om här. Ja, lagändring, men det jag känner också nu är att man börjar bli insatt i problemet. Det är inte längre bara vårt problem, utan man börjar se liksom att detta är delat problem och delat ansvar. Så att vi känner att vi kan jobba tillsammans med och ha förståelse för de problemen som vi brottas med till dagligen. För detta är ganska komplext, och vi ser det, som Lena var inne på också, internationellt. Så det här är ju ingen svensk, stockholmsk företeelse, utan vi ser det i Karlstad, vi ser det i Milano. Mm. Har ni där fått några tips hur man hanterar det här utomlands? Där kan det möjligen ha pågått lite längre också än här hemma i Sverige. Vi hämtar absolut in tips både från England, Tyskland, Italien och så vidare. Det arbetas både polisiärt och med klubbarna också, säkerhetsarbete. Så man är definitivt duktigt påläst, men det här är komplext. Ska hindra vuxna människor från att vilja slåss. Mm. Det är svårt. Men det som också komplicerar är att det här är ingen homogen grupp. Det här finns allt från 15-16-åringar till 40-åriga företagare. Och det gör att det är svårare att jobba med. Men vad som är också viktigt är att man måste bryta det, för att det kommer ju också in droger och annan kriminalitet i de här kretsarna. Så lyckas man inte bryta de här, så finns det stor risk att grupperna blir större och rekryterar unga. Som också där som dras in i någonting helt annat än ett fotbollsintresse, utan i grov kriminalitet på sikt. Mm. Magnus, har du något ytterligare som du känner det där borde vi göra? Ni eller samhället eller politiker? Eller? Det är väldigt svårt för en ideell supporterförening att göra någonting annat än just på läktaren. Där kan vi verkligen, det är det vi ska göra, arbeta för positiv läktarkultur. Mm. Men ser du något annat område de borde göra mer? Nej, det är väldigt svårt att råda bort på sådana problem. Jag tycker att media har ett litet ansvar just där, att man lyfter fram de här händelserna hela tiden alldeles för mycket. Och det är riktigt tråkigt. Men hur mycket har det ändå med fotboll att göra då? Man kanske har betraktat det här som rötägg, men det är ju ändå fotbollssupportrar, eller? Ja, alltså det är ju ingen som sitter här och argumenterar för att Lena och Moderaterna ska stå ekonomiskt och juridiskt ansvarig för allt vad alla deras väljare tar sig för. Men det är lite av det man vill tvinga på klubbarna. Och klubbarna gör ju väldigt, väldigt mycket. De gör egentligen mer än vad man kan begära, som plöjer ner miljoner. Både, framförallt Djurgården som har börjat, men även AIK har ju börjat nu med AIK-stilen, ja. Precis, och det är ju mer än vad kan begära egentligen. Men fotbollen är en del av samhället, och de här klubbarna är en del av fotbollen, så att alla har ju sitt lilla ansvar. Mm. Alla kan ju bara göra sin del, och vi kan bara göra vår del på våra läktare. Och det är inte mer man kan begära, för jag tycker man kan begära mycket från klubben, och vi tar det ansvaret, och vi vill att vi gör mer, bara vi definierar vad. Mm. För jag tror det är väldigt, vi liksom vinner ingenting på att springa runt och fäkta med armarna utan innehåll, utan det måste vara något konkret som vi gör tillsammans. Och därför så är det äntligen bra att vi har nu en bred front där vi kan liksom spela på varandras kompetenser och makt och lagstiftnings rätt och så vidare, så att vi kan göra det här på bred front. För jag tror enskilda punktinsatser, det hjälper inte mot det. Lena, avslutningsvis, går du mycket på fotboll? Jag går så mycket som jag hinner. Mm. Jag har ju också en del andra områden, kultur och media och så. Ja, du har det, ja. Men känner du dig säker när du är på fotbollsarenan? Ja, absolut. Mm.
det gör jag. Men inte till och från matchen kanske? Om du... Jo, det gör jag i och för sig också. Mm. Men de, många av de här som är ute och slåss, de är ju inte ute kanske efter att ställa till det för just besökarna att de är på väg till och från matcherna. Utan de har ju ett intresse av att möta varandra och göra upp. Och som Magnus sa också, så är det ju här ett stort problem och ett svårt problem och inte alltid lätt att veta vad de heller ska möta. Så media kanske också tänker på hur skildrar man det här så att man inte genomför en hjältestatus till huliganerna. Mm. Tack så mycket och lycka till med arbetet för att...